Hello, it's Hello. Christmas and we have Elizabeth here. Yes, I'm here. And we have my mom there. Yes. And we have Melly here. And jag och Ulla är fina med våra små tofsar i håret. Elisabeth är jätteröd och här. Jag är så röd som man kan bli. Ja. God jul Solomon önskar mamma. Jag tror att det är något ätbart. Om inte Elisabeth vill se våra... Äppelchutney, kolla! Har du själv? Oj, oj, oj. Jag var på julmarknad, då fick jag köpte vi äppelchutney som var så god av den där kvinnan, om ni minns. Och nu har mamma gjort egen här. Men det står så här att den är bäst efter en månad. Okej, den är nog en vecka i alla fall. Det här är det finaste veganska julmat ni har ätit ever. Annars har det varit typ så här vegansk korv och gött bullar och potatis. Mums. Och nu har din mamma gjort vegansk Janssons rödbetssallad. Jag har gjort finsk morotslåda. Sen vegansk falukorv med ost. Och nu suckar mamma, för nu vill hon att vi sätter oss och njuter av middagen. Finskorv, vegan. Ja, massa gott ni ser. Ja, nu är det bra. Nu äter sillen och bra. Ja, nu sätter vi oss och njuter här mamma. Är det okej eller? Ja, varsågoda. Ja. Det är så gott. Vegansk mat är jättegott, fast jag har fuskat lite. Ja. Jag har skinka med mig för att jag har, det är julafton idag. Ja. Annars skulle jag inte äta det. Ja, det är okej. Och det är en gris som har gått ute. Ja. Annars skulle jag inte äta det. Så det här var det bästa julbordet du har ätit? Det var det. Det. Du säger inte det bara för att... Nej, du har varit lite nere idag, men sen Charlotta Rexmark hjälpte dig upp ja, igen. Ja, alltså Charlotta Rexmark. Jag började lyssna på henne och Siri somnade på 5 minuter då. Mm. Så låg vi där och kramades. Nej. Och sen, jag har varit lugn. Alltså, det var som att hon avbryter det negativa när mina tankar är lite osäkra. Så ger hon mig typ, som att hon skickar över sina positiva höjande energier. Jättetrevligt. Upp till 5D istället för ner till 3D. Ja, exakt. Det är sallad och sån där rödkål, en sorts spetsrödkål på det. Mm. Jag har en sån var 10 poäng. Gud vad kul. Det tyckte jag också. Riktigt god. Vad var det här nu då? Rödbetssallad. Det var den du gjorde. Mm. Den var jättegod tyckte jag. Mm. Visst var den god, jättekrispig och färs. Ja. Mm. Och så bra. Lite syrlig sådär så. Oh, gud vad nice. Sofie. God jul önskar mamma och pappa. Så. Vad fint inslagningspapper. Mm. Coop. Eller alltså det är av en Coop-kasse som jag har pimpat, det är inte. Kolla! Så, kolla oss, vad är det? Vad är det? Vad har du fått? Fick du den? Hon är jätteglad för sin docka, går och kramar den. Ja, vad roligt att du tyckte om dockan. Den är jättefin och den går ju att klä av. Så man kan sy lite nya kläder till henne. Så jag och Ulla kanske fixar någon vinterjacka till henne eller något. Så inte hon behöver frysa om hon ska följa med och sy det så. Nej, men... Någon som är taggad på att öppna fler paket här. Du kommer få hjälpa mamma att öppna alla mina paket. För vet du är mycket bättre än mig på det. Jag känner att jag behöver din hjälp. Ja. Och du tycker nog mycket roligare än vad jag tycker. Oj, du får försiktigt. Vi vet inte vad som är i dem. Nu kommer han här nybajsad. Nu är det dags för open the packages. Okej, vem ska börja då? Siri, du är så försiktig, lilla hjärtat. Oj, den här, vad är det för något? Varför garvar du? För jag valde den i butiken. Ja, men då vet att du får rätt ja, jag vet. Ja, men, ja, det är perfekt. För, alltså, någon som aldrig har köpt sånt där förut och inte ritar, det är omöjligt för dem att veta vilken av alla typer av papper man ska ha. Har mamma fått ett ritblock, ett målarblock? Alltså... Sluta gissa. Man ska kolla hur snyggt det inte här när jag såg in. Det var liksom... Du kan det. Det var halvt med det. Det här är ju någonting...
Okej, okay, jag ska när jag stoppar in handen och då kan jag känna här. Tror jag kan gissa? Ja. Du tror det? Ja. Någonting med, alltså tarot eller någonting. Nej, rökelse! Det är min favorit. Åh, oh, vad gulligt. Ja. Det var därför jag kände igen den. Lukten tänkte jag. Jag tänkte, värsta shit, han kommer ju känna lukten. Superhit. Igen. Superhit. Du är den som du använder. Ja, det här är min favorit. Ja. Oj, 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 oj. Det är ett tv-spel. Vi hoppas vi har konsolen. Väldigt fin rosett. Mm, jag viker ihop den själv. Och så är du mer intresserad av papprena. Det tog ju lite tid för dig att göra de här. Ja, precis. Du är ju pillig, det går inte att säga någon. Åh, jättebra. Du har säkert redan läst den. Men... ja, men det var jättelänge. Ja, det var inte så här Ulla och alla med chansar. Nej, ja, men jag har läst den. Ja. Men det var jättelänge sedan. Var den bra? Den är jättebra. Ja, för det är någon bok jag planerar på att läsa själv jättelänge. Mm. Så. Ja, den är absolut. Mm. Jättetack. Ja, varsågod. Så det här är alltså eget inslagspapper. Du har gjort så här fina emblem. Jag slog in mina presenter för några timmar sedan som ni såg. Kanske. Är det kallingar? Kan det vara det? Ja, du typ jättemånga av dina par i hål i spelet. Så det gör ingen lyfta längre. Oj, oj, oj. Det, ska vara någon sådär, det stod att det ska vara någon sådär naturmaterial som är typ från bokskog eller något. Som inte påverkar miljön. Hänsel. Vi ska ju köpa från second hand. Ja, men inte kallingar. Jag skojar, tack så mycket. Det är och Sidis i paradiset här med all, ja, alla inslagspapper. Hon bara, pappas kallingar, de ska också ligga. Spännande. Helheten. Oh my god. Mm. Gud, såna här böcker älskar jag ju. Gud vad kul. Carmen Harra förklarar här holiness, eller helheten. Det vill säga en förening av mänskligheten, det gudomliga och universum. Mänskligheten är en stor familj där alla människor ingår och den gudomliga kraften finns överallt. I oss alla och omsluter allt och alla med kärlekens genomgripande energi. Tack så mycket. Jag antar att den är från Ula. Nej. Den är från mig. Är det från dig? Ja. Åh, vad kul. Tack älskling. Ja, fan var det där? Ja, men jag undrar bara när du ska ha köpt de här. Ja, jag har planerat ordentligt. Du har ju sagt... Här kan vi ge till fröken Osiris. God jul Osiris, önskar farmor. Osiris, titta, det är dig. Den får du öppna. Hon bara, farmor, varför satt du ut snöre på det här? Tror du att jag är så intelligent redan? Jag tror att det är något ritblock och rit. Åh, oh, vad kul, fick du kritor? Ska vi börja rita tillsammans? Okej, okay, det här är den mest inslagna, väldigt professionellt inslagen. Var det inbrottssäker? Ja, den är inbrottssäker. Det är tigeröga. Oj, men vad fin. Visst, den var jättevacker. Den var ju häftig, den ser ut som ett träd här. Ja. Det kanske har varit ett träd innan det blir sten. Vet du vad det är? Det här är kallingar. Ja, du också såg att vi sydde ihop de där trasiga. Men det värsta är att han gått runt med dem och de fyller ingen funktion. Ja, jag vet ju det. Han springer ut. Ja, kallingar! Medium, my ass is big, you know. Nej, men det här går. Tack så hemskt mycket, mamma. Nu har jag kallingar för 10 år i varje fall. Ja, men dina är så sunkiga och trasiga. Det är här är trosor till Melina från farmor. Det hade ju varit skönt. Tänk om man fick trosor av sin... farmor. Och så är det så här jättetyp. Stringspetstrosor. Oh my god. Oh, vad är det här för något fint? Känns skönt det var. Jäklar vad mysigt. Gud vilken fin färg också. Den här kommer ju matcha mina ögon. Tack så jättemycket. Fin mamma. Den var ju fin. Oh, Greg Braden. Det är en av våra favoriter, Greg Braden. Och jäklar, det var ju nice. Skön storlek på. Ja, det var den här han typ slog igenom med hans bästsäljare eller någonting. Där har vi han, Greg. Älskar Greg. Ja, han är cool alltså. Tack så mycket. Den här kommer jag börja på idag så. Det är så, vad roligt. Ja. The next morning. Oh my god.
Vilket väder. Shit vad mysigt. Kolla den här. Är det här rosmarin? Yes. Det är rosmarin. Där har du timjan. Det där är salvia. Salvia och så timjan där nere. Ja. Vi gillar inte rådjuren. Salvia. Nej, men det är ingen fara. Hello. Såg du sälen? Ja, de är rädda för alla människor som skjuter dem. Ja, vissa som bor här på ön ibland eller har sommarställe här. Mm. Brukar skjuta sälarna för de skyller på att sälar har ätit upp all fisk. När det egentligen är de här stora trålarna som dammsuger haven på fisk. Mm. För vi människor ska ha, så sälarna knappt får någon mat. Och då tycker de att det är en bra anledning att skjuta alla sälar så att vi människor kan fiska. Men det är inte sälarnas fel. De har ju knappt normalt bilder hos människor. Alltså, vad tog lilla sälen vägen då? Han har gömt sig, eller hen. Ja, den kan hålla andan ganska länge, tror jag. Nu är den där ute. Jag vet inte om man ser något i kameran, men... Jag försöker ropa på den. Vad tror du, jag ska inte tro mina rop hjälper något? Men du hånade sälen så jag smet. Tror du det? Ja. Ja, kolla. Nu är den där. Jag vet inte om man ser någonting. Jag försöker ropa på den. Om det där är typ chemtrail som det är på riktigt. För jag ser aldrig sådana grejer. Så här ute i naturen, det ser man bara typ in the big city och typ United States. Det ska du få inte. Det är inte det jag skulle berätta egentligen. Så ni vet hur jag kallduschat varje dag? Nej. Nej, men jag ska komma till det. Egentligen igår, nu är 27 idag, igår var det 26. Och då skulle jag egentligen firat att jag kallduschat eller kallbadat varje dag i ett år. 365 dagar. Men den 23 glömde jag. Alltså jag fattar inte vad. Prig brain alltså. Varje dag hade jag duschat eller kallbadat. Jag var så jävla stolt över mig själv. Nu 26 dyrt ett år. Sen bara snubbla på mållinjen så 3 dagar innan. Men då får du göra ett år i sträck nu. Ja, vi får göra det. Hej, vad söt. Ja, nu börjar du filma. Jag tror du filmade när jag sa allt det där. Nej, vad sa du? Det var inget, jag tänker inte ta det igen. Det är inte kul när man tar om taket. Ja, men du såg väl att jag tog upp kameran, jag filmade inte innan. Ja, men jag trodde du gjorde det för du bara stod med kameran en minut i mitt ansikte. Jag trodde jag du filmade. Du sa ingenting, du bara log stort och bara. Med kameran. Jag ställde in i kameran. Och sen när jag var klar, då startade det. Man bara, jag ställde in kameran. Kan du hoppa här borta? Nej. Vad finns det? Nej, men det får du inte göra. Nej, då måste jag föda kejsarsnitt. Nej, det vill inte jag. Nej, du vill att jag ska töjas ut. Nej, men nej, du vill också föda vaggi. Ja. Ja, det ska bli mysigt. Det känns läskigt med kejsarsnitt. Orgasmic birth. Orgasmic birth, extatiskt födande. Jag tror på det. Mm, det tror jag också. Jag tror en del av lögnerna liksom skapar en enorm oro hos kvinnor sen de är barn. Att det är fruktansvärt att föda barn. Ja, det trodde jag också väldigt länge. Ja, men sen när vi såg dokumentären och håller på att läsa de här böckerna och grejer, så får man en helt annan bild av det. Ja. Att det är en del av den här stora lögnen. Liksom. För att ta bort den här makten från oss kvinnor och göra oss till offer. Liksom. The ice. Så coolt. Så här, de här olika lagren. Alltså, ser man bubblorna här i och grejer. Very nice. Nature's trippy. Yeah. Is it yoga time? Ja, alltså det var hur många veckor sedan som helst vi körde yoga tillsammans. Du har jobbat så mycket. Och vi var så trötta på kvällarna när väl Osiri sover. Mm. Ska vi utomhus yoga? Nej. Då måste man få sådana kläder, det går inte att röra sig. Nej, det är sant.
Gå upp för den här trappan. Alltså, varför håller du på vilket ska göra typ gå på hal is och hoppa nej, på is och gå det vill på jag inte. Du vill typ att jag ska dö så du ska bli av med mig. Nej men vad säger du? Hej, det är en del som undrar hur jag gör min lugg eller hur jag stylar mitt hår. Och det är jättesimpelt. Jag startar plattången, låter den bli varm och sen bara gör som en liten typ båge. För jag orkar inte stå och hålla på med så här fön och rund borste och grejer. Så det här, på mindre än en minut så är det. Men du gjorde, vi spelade in det förr, då sa att du gjorde fel. För mig var det exakt samma grej. Ja men då failade jag lite, för då åkte lite håret ut på sidan så det hängde liksom konstigt. Ja. Men det här var bra. Så det tar ju inte ens en minut för mig att typ fixa håret. Alltså om man borstar det först och sen luggen. Så känner jag mig att jag är fin för dagen. Nu är det time to yoga. Med den här vyn. Helt okej vy faktiskt. Sådär. Jag har inte så mycket att klaga på. Okej, nu har vi barnvakt så vi ska köra lite yoga. Doggy style. Keep your eyes closed. Focusing on the point in between your eyebrows and slightly above. And make it a powerful breath and powerful movement. In this practice, you're moving energy from the base of the spine all the way up. Make it a conscious, even movement. Grinding the upper body over the lower body. Keep your eyes closed. Inhale very deeply. Hold the breath for as long as you feel comfortable. Hallå. Hej, fröken. Fröken Frau. Står du här och lagar min nya favoritsoppa? Det kan du ge dig fan på. Vad hittar du det här receptet? Mitt huvud. Men sluta, du skojar. Kom du på det här själv? Ja, men alltså när man lagar mat ett tag, då blir man typ så här, ser man grejer. Det kommer till en liksom. Här står Osiris och jag lagar mat. Jag sa till Osiris att hon kommer få mest av äran till den här goda soppan. Hon duktig och hjälper till. Vad blir det för soppa, Osiris? Saffranssoppa på några Osiris gör till allihopa idag. Och hummus. Pappa undrar en grej, så kan pappa få en puss, tror du? Får han pussa den? Är det gott med hummus? Melina saffranssoppa. You're in for a treat, mom. Men hypet upp nu, jag vet inte om den är 200 bra. Poäng god den här. Men vad bra, hur många kan det bli? 900 eller 200, eller 150? Mamma, du ska ta lite smör på mackan också. Om du tycker jag har mycket smör på mackan, mamma, Emily, då ska du se mamma. Ja, det är bara för att jag ska få förbli fluffig och mysig. Hummusmacka. Så min hummus på Ullas goda valnötsbröd. Och sen saffran och lins och rotfrukssoppa. Alltså, man kan inte ha så mycket bättre. Du har det bra, du. Baby, det tyckte det var gott. Och så säga baby, hon är ju ett och ett halvt år nu. Hon känns så liten, men sen när vår son kommer, då kommer hon kännas jättestor. Ja. Kändes jag stor när Jakob kom? Grotesk. Grotesk. Ja, du såg ut som en... Hemsk såg du ut när du kom upp på BB. Jag skulle hälsa på. Hello everyone! Filmer den? Ja. This is my favorite cake of all time. Mom's saffron cake. Saffron cake? Alltså hur god är inte den här? Fett god. Oj, vänta.
ska vi ut i naturen igen. Mm. Njuta av det. Tack så hemskt mycket för världens godaste lunch. Mm. Visst är din mamma duktig och Siris? Hej! Hej, nu ska vi hjälpa Elisabeth att få upp hennes brygga. The brig. The brig. We need a man. Action man in the... Kolla, isen ligger. Det är så vackert. Vi kommer inte härifrån. Men vad gör det? Och om du ser den här videon, tyvärr får du flytta till din gård själv. Vi är fast. Jag ska veta vad motsatsen till 5G är. 5D. 5D. Oh! Vi 5D. Ja. Jag och bitches, ni 5G. Ibland går vi ner lite. Ja, till typ. Höga 3D kanske. Ja, precis. Men nu är vi på väg upp igen, så vi är någonstans i 4D. Uh-huh. Och det är skön vibe här. Vi har mindre skärmtid. Mer friska. Äter gott. Mm. Njuter av livet. Yeah. De har försökt här, tanterna, hela dagen. Att... få loss, få upp den här stegen. Så nu har jag lånat en steg, annan steg av vår granne. Du brukar kalla mig 200 IQ, nu är det dags att leva upp till det. Yes. Det går inte att ta upp den där nu. Det kan man slippa. Så mycket is. Oj, oj, oj. Glöm det. Glöm det. Kolla med den. Omöjligt. Det går inte bara att slå av isen. Nej, nej, det är jättehårt. Jättehårt är det. Du kommer inte klara det. Nej. Det, nej. Varför skulle jag sända stegen? Den är i metall. Och så att du kan äka så inte ramlar i. Vis. Men det är spett på den där, det kanske... Ja, det hade kanske varit... Kul, hon tappade hela steg. Ja, det... ja, men det är... Jag tror det är inte riktigt. Kommer inte gå, nej. Vad är planen nu? Planen nu? Det är att njuta i naturen. Okej. Bara må bra. Saffran, soppa, potatis och lök och morot. Backnejlika. Ja. Massa. Brudbröd. Det är två blommor jag läser om här på tavlan. Okej. Vad säger Sis? Vad säger Sis? Vad gör han? Tokerier, va, Siris? Nu är det snart sunset. Och Siris bara... What do I care? I'm behind here, I cannot see anything. Nej, men det är något fel på påsättningen med mössan. För ja, men Melina brukar... Melina är bra på påsättning. Jag måste spänna den. Så. Mm. Det var pappa som satte på den. Ja. Eller typ en sån här gnagare. Vad för djur är detta? Ja, för det kan vara en gnagare på framtassarna än bak så här. Kan du visa hur en sån? Nej, men de hoppar ju med ett ben och sen. Ja. Du vet hur de hoppar här. Ja, nej, ja, det var det jag ville se, men okej, jag har en bild i huvudet nu. Ja, men du fattar vad jag menar, va? Ja, jag fattar. Nu kommer ju chemtrails här, som vi skojar om. Ja, jäklar. Det finns även här. Det finns även här. Femgemasterna når även hit. Vad säger hunden? Hur går det? Hon är ju tredje ögat nu. Hon är fett i tredje ögat. Vad säger hunden? Vad säger hunden? Skit i. Hon bara, jag vet inte vad hunden säger. Jag vet bara vad solen säger just nu. Vad säger du? Du menar tredje hunden, eller? Ja.
Nu skulle jag filma något. Det är kanske inte dålig skärpa för att den är svart ute imman. Mm. Det är som att, kolla, det har varit något levande litet djur här som har varit i filter. Du skojar? Nej. Oh my god, vad äckligt. Vad är det för något? Det är någonting som har fått vattnet att smaka fett weird. Är du säker på att det är den? Nej, jag vet inte. Jag måste utreda. Det är en liten räka. En räka? Ja. Vad sjukt att den kom in där. Hur är det möjligt? The next morning. Så, hej älskling. Nu ska mamma och pappa, mamma ska kallbada. Ja, och det var så länge sedan. Nu blir jag så här nervös. Nej, du kommer fixa galant. Men jag ska bara göra 30 sekunder. Det är inte så bara, det är rätt bra. Men vi börjar med en Wim Hof. No pause between inhalation and exhalation. Nu börjar det gröna kika fram här igen. Ja, nu är det vår. The spring is coming. Kan inte jag bara köra 20 sekunder? Du är klar, du har klart 15 minuter. Okej, ja. Det är bara 30 sekunder. Ja. Och nu när jag är gravid, alltså jag hade ju inte kallbadat i så här 5 minuter. Ja. Men man får ju lyssna på sin kropp och 30 sekunder, då är det inte så farligt om man är van med kalldusch och kallbad. Nej. Det ser inte så inbjudande ut med det här isbitarna som sitter. Det är en del is, ja. Lite så här. Ice blocks. Ja, nu kommer jag ju vara naken. Okej, ja, men jag får väl censurera det. Ja. Det är en bra tumnage. Naken kallbad. Mm. Hur långt tid har det gått? Hälften. Bra. 20. Är det kallt? Uppfriskande, men ja. Kallt. Snyggt jobbat. Tack. 30 sekunder är inte så jobbigt. Han precis började så här vibrera i kroppen och göra lite ont och sånt. Så. Mm. Men jag tror inte man ska vara så många minuter när man är gravid. Men, och om man inte är van med kalldusch och kallbad, då kan det bli en sån extrem chock. Liksom. Men jag är ju rutinerad. Jag har gjort det här i över ett år nu. Rutinerad senior? Ja. Senior cold bather. Jag måste bara säga, euforin efter kallbad, alltså det går inte att jämföra med kalldusch, vilken typ känsla man får, helt amazing. Så det är inte alls man sitter så här och har någon så här skakningar och panik, man får liksom en lugn i hela kroppen, blir mer avslappnad innan, i alla fall jag. Så, amazing. Nu har vi en båt, nu är vi på väg och ska bli hämtade bort från ön. Det har varit en mysig vistelse. Ja, verkligen. Så kommer vi snart igen.